Tone berättade att ni alla spelar väldigt hårt i programmet. Mm. Håller ni med? Ja, alltså man måste ju göra det. Ja! Alltså det är ju det som skapar drama, och speciellt med det här konceptet att vem som helst kan vara sittandes, vem som helst kan stå. Så man kan aldrig känna sig helt säker. För man, det är inte givet att du sitter den veckan. Nej. Och det gör ju att man måste spela hela tiden och liksom skaffa kontakter och så. Om man vill känna sig säker i huset. Mm. Alltså jag tänkte, jag kommer in dit, jag ska glida på en räkmacka, betalt semester. Men med deltagare som dem så har man inget val. Alltså du har inget val än att spela. Även, fast, även om din plan är, jag ska ta det lugnt, jag ska bara chilla lite. Det går inte, för alla andra runt dig spelar. Mm. Så antingen spela eller åka ut. Du har inget val. Mm. Alltså i början för mig det kändes som att fan, det här är för enkelt. Första veckan jag tyckte det var, jag lovar, för mig. Och sen efter, ju längre spelet gick, då jag var så, oj, nu jag börjar känna att det börjar bli lite tuffare och tuffare. Mm. Ja. Vem var den hårdaste spelaren då? Ram. Nej, va? Mm. Ja. Visst inte. Ja, men jag var ju redo att kasta alla som inte spelade med dock. Okej. Okay. Du var redo för krig hela tiden. Ja. Så därför tycker jag att det är liksom du. Mm. You was ready for that. Mm. True that. Mm. Jag var ju medveten om det också när någon frågade också i huset. Du var väldigt öppen. Ja, ja. Du sa väldigt öppen. Liksom. Jag vill ju spela spelet för att alla spelade. Det är bara liksom en dum idé att bara försöka gömma det, för då, alltså det är liksom, man bara, vad försöker du göra? Du spelar, it's obvious. Vad tänker ni kring den liksom kritiken som ändå många på sociala medier hade om säsong 1? Ja, den är väldigt rimlig. Jag förstår att folk är skeptiska, alltså verkligen. Men det är ingen anledning att vara det för vår säsong. För det är en helt annan säsong. Ja, jag har en chans. Ja. Mm. Några avsnitt, sen kommer du fastna. Och jag tror inte att vi säger det här bara för att vi är med. Alltså även om inte vi hade varit med, det är någon säsong vi skulle kolla på. Mm. Även om inte vi hade varit med. Så det är värt att kolla. Mm. Det är väldigt mycket upp och ner, mycket känslor. Och sen du vet när man kärlek. Är kärlek. Alltså Josefin, speak ingen for yourself. Speak for yourself. Men du, absolut. Vad fan skulle jag säga? Jag glömde kärlek. Du gav mig den bästa utslicken. Alltså. Jag kommer inte ihåg vad jag sa. Men jag tänkte fråga dig, blir det något kärleksdrama eller? Ja. Ja, det blir det absolut. Vi kan inte säga så mycket, låt folk kolla på säsongen, men det blir det. Mm. Ja, och det blir mycket, alltså det är drama mellan de som är i själva paret. Och sen är det också folk, sen har vi andra par som bara är runt om och gör sin egen grej. Och sen har folk crush på någon annan människa, tar ut det på andra personer för att de tror typ att, ja. Det var mycket. Det var rörigt. Och så fick man skuld för saker som man inte kände eller tyckte. Det var alla typer av drama där. Det var kärleksdrama, vänskapsdrama, speldrama. Tillitdrama. Allt. Allt du vill. Matdrama. Matdrama. Jag har fått en macka på mig. Så. Mjölnäs i håret. Var det värt det? Det var det liksom, välförtjänt? Det var, jag förtjänade ju det, absolut. Exakt. Det håller jag med om faktiskt. Kastade du en macka på Ram? Ja, det gjorde jag. Ram gillar att trigga mig. Det här måste jag. Han gillar att trycka på knappar. Så någon gång så tröttnade jag och då flög jag macka mot han. Och det känns ju ändå som att många tittare undrar, kommer det vara mycket guppande tecken? Ja, det byggs tält. Det byggs tält. Mm. Det gör det, ja. Och jag pratade lite med Tone om det också, men en stor snackis inför förra säsongen var ju just reglerna kring sex och samtycke. Hur såg de ut den här säsongen? Fråga inte mig, Josefin kan svara. Men det var ju mycket samtycke för oss också. Att det var väldigt mycket, alltså, du måste godkänna det som hände. Vi hade så här lite ibland, om en ny person kom in så kunde vi så här, ja men... Alla, eller man kunde säga alla bara. Och det var också okej. Okay, att man så här, man bara, ah, men man tog med alla så man kunde sova bredvid någon ifall det hade krisat sig eller sådär. Mm. Så det var ändå ganska lugnt. Man vande sig väldigt snabbt. Vi tänkte först där med tummen upp att det skulle vara skit cringe. Men det var också bara en sak som bara föll i. Alltså, kom naturligt. Men typ när vi körde sanning och
sanning eller konka. Mm. Då var det ju så här, vi var tvungna att samtycka innan vi ens kunde göra grejen som man blev utmanad till. Till. Så det tyckte jag var lite jobbigt. Bara, sanning eller konka, du ska kyssa den här personen. Så här. Ja. Det var lite, det var tummen upp innan du ens gjorde handlingen. Och det var väl lite... Men. Men ni vande er. Vi vande oss. Mm. Det var inget så liksom... Det var ingenting som man inte fick göra så. Mm. Så länge man har ett samtycke. Så ville man hångla så ska man bara ge tummen upp båda till kameran innan. Mm. Ville man ha sex med någon så ska man ha gett sitt samtycke nykter till produktionen innan. Mm. Så att det inte blir att folk har sex när de är jättefulla och liksom inte kan ge samtycke. Och även när man ska dela säng var man tvungen att meddela produktionen i förväg och sen fick du göra det. Liksom. Det fanns inte bara, idag ska jag sova där, imorgon sova. Nej, du måste samtycka. Jag tycker de där reglerna, det var bra att de fanns. För vi vet ju vad som har hänt lite innan. Mm. Så hoppas de kan fortsätta med de här reglerna framöver. Jag tror det blir mindre med skandaler. Men jag tycker det var jobbigt. Alltså, visst, det som hände. Det ska absolut inte hända. Men det är ändå så här, vuxna människor som väljer att göra det här. Man ska absolut inte bete sig på det sättet. Alla som kommer med i programmet är väldigt medvetna om att de filmas. Vi är alla vuxna människor. Och jag tror någonstans kan vi väl ta beslut för oss själva. Jag förstår att de vill vara försiktiga och göra liksom det som är rätt för dem som ett företag. Men jag tycker det är lite Men slutet lite löjligt av dagen, också. Det är också så här, man känner ju inte varandra. Så man vet inte, du vet, bakgrund. Ja, men du vet väl vad du vill göra och vad du inte vill göra. Liksom. Jag fattar vi att de... vet, men kanske exakt. Inte de förstår. Det är det som, det blir, det blir knas. Mm. Men... Alltså samtycke det var bara extra jobb tyckte jag. Alltså när det kommer till tummen upp kanske var det lite extra jobb. Men det var extra jobb, det var en lek. Jag tycker typ när det kommer till sådär, ja men samlag och så. Det kanske är bra, det finns samtycke i och med att det blir liksom kanske extra press på en deltagare. Att de kanske ska göra det för tvn eller så, bara liksom känna för stunden och så vidare. Speciellt när man är full. Mm. Då är det bra att det finns liksom, okej, du har faktiskt sagt ja till det här när du var nykter. Och inte hade press på dig. Och nu liksom ger du tummen upp och liksom är medveten om det. Men i lekar var det lite för mycket. Ja, i lekar var det att liksom pussa någon annan under en sanning eller konka. Kanske blir det too much att ge tummen upp. För att alla liksom gjorde det typ ändå och så. Men jag vet inte. Alltså jag fattar ju varför. Mm. Jag fattar absolut varför. Men jag tyckte det var lite så här... Jag tyckte det var en lite nice bekräftelse typ. Så här, jag gick ända till produktionen för att vilja... jag tyckte det var lite gulligt typ. Men annars gick det ju bra hittills. Alltså, vi påminner ju varandra hela tiden. Ja. Det blev ju ens vardag. Alltså, så här, tumme upp först. Kan jag få pussa någon? Blir mycket? Yeah. Men det liksom minskade inte på hånglet eller sexet. Alltså, det fanns. Det ska folk veta. Ja, det fanns. Hur mycket alkohol får du? Alltså det var så svårt, för jag tror att man blir lite mer lättpåverkad där. Det var väldigt varmt och det är så här, man drack inte så mycket vatten. Men alltså jag blir ju full många gånger. Allt? Ja. Wow. Jag blev aldrig full. Va? Jag försökte, jag was dedicated. Vad minns ni när vi inte åt mat för att vi skulle kunna bli fulla? Vi åt inte för att vi skulle kunna känna men alkohol. Men alltså efter parceremonierna som tog typ 8 timmar och filma så blev man ju full. Mm. För alltså så här, det var vissa dagar var det mer alkohol än andra och det berodde på liksom om det är en större fest eller så efter ett par ceremonier till exempel kanske var det mer alkohol man fick än om det är varje dag för man vill inte liksom dricka en stor mängd varje dag. Sen så var det också ifall vi hade en lång dag dagen efter så fick vi inte dricka så mycket eller så här, men vi drack ju varje dag. Ja, så man fick jag tror man fick mycket mer alkohol än vad de fick i första säsongen. Ja, det tror jag också. Mm. Jag personligen blev full där några kvällar och jag vet att många där blev också riktigt fulla några gånger. Alltså jag tror jag kanske jämför det väldigt mycket med Paradise Hotel. Mm. För när jag växte upp och kollade, folk blev jättefulla. Mm. Så när jag, alltså vad jag minns, det lilla jag minns, vi fick 2 bärs och 2 drinkar. Ja. Blir man full på 2 bärs och 2 drinkar? Jag är alkoholist. Ja, det var jag minns att vi fick. Mm. Men ibland fick man mer snabbt. Också att de skickade in nej, man fick inte mer. Ni på tjuvade andra människor. Nej, ni tog andra människors drinkar. Vad säger ni? Ja, det kanske vi gjorde, men också produktionen ibland märkte bara okej, det här är kanske stelt eller så. Ja. Eller det kanske var lite för lite. Så
så fick vi några extra drinkar. Drinkarna var 2 centiliter sprit. Nej, det var det fan inte. Det tror jag inte på. Fatou klarar mycket. Det där ja, alltså Fatou ja, har Sveriges starkaste lever. Det kan du vinna, Fatou. Var ni singlar när ni var inne i huset? Ja, ja. Alla var singlar. Mm, alla var singlar. Mm. Hur ser det ut för er på kärleksfronten idag då, 1,5 år senare? Singel. Taken. Okej. Jag är trogen till mitt singelliv. And I'm also taken. Har ni någon kändiscrush då? Framförallt ni som är singlar kanske. Vad heter han? New Kid, han är riktigt söt. Han som sjunger den här, du måste finnas, du måste. Och sen Moana tycker jag är jättesexy. Ja, Benjamin Ingrosso. Alltså snälla. Han är riktigt nice. Åh oh, gud vad äcklig jag låter. Filip Dickman är söt. Vad heter han? Berra. Hur ser er relation ut idag då, efter programmet? Alltså vi har ju inte bråkat eller så efter programmet, så det är ju positivt kan man säga. Jag har inte sett någonting för att bråka. Nej, det är sant. Jag har inte sett. Men kanske efter programmet nu när man ser hur mycket skit alla snackar på synkarna. Mm. Det kanske blir drama där, jag vet inte. Alltså jag kan inte försvara någonting jag sa i synkarna. Det där var typ 4 personligheter sen. Jag tycker vi alla går vidare, släpper det. Alltså för jag mig, är inte kvinnan jag var när jag var med. För mig, jag tänker så här. Alla har sagt sitt i synkrummet. Och det jag kände, det var det jag kände på den tiden. Så jag har ingenting att typ säga, jag ber om ursäkt här och där. Det var det jag kände på den tiden. Mm. Det var ett spel, det var saker och ting som hände. Men annars är jag inte så orolig över det jag har sagt i synkrummet. Så.